Huvudsakliga träningen i början är väl uppbyggd på lite teknikträning och få in rytmiken på dem och lära dem att bära upp sig själv och få ett naturligt löpsteg. Och sen lägger vi till då lite små intervaller, lite fartlekar och sånt för att det ska bli någon träningseffekt på det hela också. Va? För att de måste ju röra sig i något sån här hyggligt tempo för att det ska bli någon träningseffekt på det hela. Och det börjar vi med ganska tidigt i november, december som ettåringar. Och det fortsätter vi hela tiden och sen att vi försöker ha en liten stegrande träning för att tränar du till en viss nivå varje månad då når du ju aldrig längre, utan det är ju så med träning att vill du ha en häst och skritta bra, då ska du ju köra mycket skritt. Och vill du ha en häst som ska dra bra, då ska du ju träna honom med att dra. Och i det här fallet ska vi få träna fram en travhäst som ska springa fort. Och det är klart att då måste vi ge han förutsättningar till det och öva han på det han ska bli bra. Även om vi får köra lite styrka också, för att med styrkan kommer hastigheten. Men sen så fortsätter vi att träna dem och huvudsak så hoppas vi att de här ska starta och tävla som på våren i april-maj som treåringar. Det är ju väldigt viktigt det här som jag berättade nu tidigare här då, med hela upplägget och att man tränar och matar systematiskt och har ett långt upplägg på det hela. Va? Och förhoppningsvis då ska kanske bästa säsongerna för de här ligga som 7, 8 och 9-åringar. Järvsefax har vi som ett exempel då, som gick 2 svenska rekord som 3-åring och förbättrade sig, vann norska derbyt som 4-åring. Och sen har han i princip blivit bättre och bättre för varje år och har slagit världsrekord 1,17 och 9 som är nytt världsrekord för kallblod då. Och det kan jag nog tacka lite upplägget på det hela, att inte han blev uppfostrad till en soffliggare utan han blev uppfostrad att han skulle bli en elitidrottsman ifrån början, och gav han de förutsättningarna att bygga upp sitt skelett och sina muskler så att han kunde hålla och tävla ett långt liv.